En sak idag är 5 minuter typ rakt in i kameran så här varje vardagsmorgon. Det baseras på en nyhet ifrån den digitala världen, från internet och någonting som har hänt det senaste dygnet. Runt det så försöker jag liksom väva en liten berättelse runt vad det här kan betyda i ett större perspektiv. Låta tankarna vandra vidare till andra och tredje ordningens konsekvenser. Att försöka se till att göra det relevant för just dig, men också få dig att tänka lite grann själv framåt. Vad betyder det här i din vardag? Vad betyder det imorgon? Vad betyder det för dina barn? Vad betyder det för ditt arbete? Du hittar en sak idag här på YouTube, så se till att prenumerera. Men du hittar det också på Facebook, på LinkedIn, där du hittar dina poddar, både som videopodd och som ljudpodd. Men framförallt, kliv in i samtalet. Använd hashtaggen en sak idag i alla sociala kanaler, så kan vi som är intresserade av det här hänga tillsammans runt den taggen och föra diskussionen framåt. Det är då det börjar hända saker.